Ja, då är det dags att prata lite information om domarverksamheten. Repetitionsutbildningarna för domarna som har tidigare varit verksamma är genomförd och med goda resultat. Här gäller det att vi verkligen stöttar de här domarna som är ute på arenorna. Respektfull matchmiljö är domarna en del av två andra parter. Här gäller det att domarna, precis som föreningarna, hjälps åt att se till att genomföra mötet som sker strax innan match, beroende på vilken karaktär matchen har. Domarna gör precis som spelarna, fysiska aktivitetstester, och de är genomförda med samtliga domare oavsett nivå i hallen. Och sen har vi glädjande, det är så här att steg 1-utbildningar för året är cirka 20-25 stycken domare anmälda. Dessa personer är ytterst viktigt att vi i fotbollshallen tar väl hand om när de kommer till arenorna. Och är det nu som tittar på detta här och tittar på domarfronten och gärna skulle vilja vara med och stötta någon, så är det bara att kontakta Hallands fotbollsförbund på info, så ska vi nog hitta en roll till dig som kan hjälpa domarna ute på arenorna. Så respektfull matchmiljö, någonting som domarna tar ansvar för och gör sin del, men det är faktiskt så att det är föreningarna också som ska delge.